Hallå där och välkommen tillbaka hit till Hockeyprofessorns omklädningsrum och ett nytt avsnitt ifrån mig. Idag så blir det en liten speciell video. Jag hade från början tänkt att lyfta ett par saker samtidigt som vi gick igenom Blockbusters-eventet. Det nya eventet som ser riktigt intressant ut. Men jag märkte att tiden drog iväg och jag blev väldigt engagerad i det jag pratade om innan här. Och jag har någonting viktigt som jag vill lyfta. Jag har någonting personligt jag vill lyfta. Och jag har en anledning till att jag inte varit så motiverad egentligen över hela NHL 21. Så vi tar och pratar lite om det. Men innan vi gör det så ska vi prata lite om framtiden för mig. Framtiden här på kanalen. Och ja, svara lite på vad som hände egentligen i helgen. För några av er var inne i min stream. Och ni märkte ju att jag var inte så glad på spelet efter torsdagens 5 matcher och spelade efter det inget mer Hurt Champs. Och det är så här, det ligger till så här att jag har nått en liten vägg skulle jag vilja säga när det kommer till speciellt Hurt Champs. Och även liksom kommit på villovägar mot vad jag faktiskt vill göra på den här kanalen och vad streamingen för mig handlar om. Det har varit, ja, jag skulle tippa en 14-6 records. Det blir inte så mycket bättre. Jag har varit 103 eller något sånt här. Och mitt mål har ju varit att bara komma att ta upp 100 en gång. Och det blev ingen naturlig break i somras. Och alla de här faktorerna. Plus då att Hurt Champs är ju väldigt enformigt. Det är 20 matcher varje helg. Och det är 20 matcher. Och nu när de har gjort så att vi inte kan möta någon tjecker och så vidare. Så får tjeckerna väldigt mycket lättare matcher och kan komma topp 100. Och topp 100 är tajtare än vad det någonsin har varit. Och ja, jag har bara rent ut sagt tappat motivationen till att spela Hurt Champs. Och det beror på egentligen att jag sätter en väldigt hög press på mig själv. Det kommer inte från er utan det kommer från mig själv att jag vill nog så gärna nå den där topp 100 placeringen för jag vill bevisa för mig själv och till viss del er också att jag kan. Men det har blivit liksom en negativ spiral så därför så kommer inte jag streama någon Hurt Champs. Ja, hur länge vet jag inte men ett tag framöver. Och om jag gör det då kommer vi göra det på något speciellt sätt. Till exempel att jag kör Team Sweden eller kortaste spelarna som går att få tag i eller vad det nu kan vara. Någonting speciellt så att det blir en liten annorlunda touch på det så att det inte är så mycket fokus på hur bra det går. Jag tycker fortfarande att det är ett väldigt roligt spel och jag älskar att spela sexer så det är klart att jag kommer fortsätta spela men då kommer jag spela dels på mitt andra konto och där kommer jag framförallt spela Rivals så det kommer bli lite mer streams på vardagar. Sen så ska vi gå tillbaka och så ska vi göra lite mer educational content här på YouTube alltså lite mer värde till er i det content jag gör så att ni kan ta lärdom av det och fokusera mer på det. För det var egentligen det jag ville göra från början. Sen så har det blivit som sagt bara en grej som har gnatat sig fast i skallen på mig. Att det har varit så viktigt för mig att nå topp 100 i Hurt Champs. Så att jag har liksom lagt bort allt annat. Och det har gjort att jag har egentligen blivit stressad på att göra content. Det har inte blivit kul. Och jag har egentligen haft svårt och i andra delar i livet också. Till exempel att få igång träning och sådana här grejer. Så första steget det är att få igång mitt vanliga liv. Komma igång och träna. Få in rätt rutiner och så vidare. Sen så kommer jag börja streama igen. Men framförallt så kommer jag fortsätta lägga upp videos här på YouTube. Inom 1-2 veckor så kanske ni inte kan förvänta er jättemycket. Men efter det så kommer jag försöka gå tillbaka till vanliga rutiner. Och lägga upp mer videos som är lite enklare att göra. Men med ett större värde. Det behöver inte vara liksom att jag gör highlightsmål eller vad det nu kan vara. Utan det ska ge någonting till er. Jag vill också vara noga med att poängtera att jag förstår om det kan bli lite motsägelsefullt allt det här med tanke på att jag gärna vill liksom visa att jag är motiverad eller har velat visa det och jag vill och så vidare. Sen så kanske det har blivit lite för mycket fokus på min egna prestation här vilket den här
Champs grejen gör med en, när det är det här konceptet att man verkligen mäter hur duktig man är, man mäter sin prestation på Hood Champs under helgerna, när det egentligen inte är det bästa sättet att göra det på. Men det har liksom tagit över och ätit upp mig nästan inifrån, att jag har blivit så extremt fokuserad på att göra bra Hood Champs. Så med det vill jag egentligen bara säga liksom att ja, jag vill leverera väldigt bra content. Jag vill göra allt det här. Och jag har en del i mig som är väldigt motiverad. Och rent logiskt så är jag motiverad, och rent logiskt vill jag göra ännu mer content hela tiden. Men det är det här som någonting som drar mig tillbaka, eftersom glädjen inte är riktigt där just nu, för att jag har fastnat så mycket i den här tanken. Jag hoppas att du förstår vad jag menar. Så jag vill inte sitta här och säga att det är jättesynd om mig, eller att vad det nu är, utan jag vill bara förklara verkligen så att ni förstår. Och jag tycker inte att det är synd om mig att det blir jobbigt att göra content liksom, utan det är jag själv som har satt mig i den här situationen. Jag har inte riktigt lyssnat på mitt inre, om man säger så. Hänger ni med på vad jag menar? Jag behöver bara en restart. Jag behöver ha ett break, för vi fick ingen break, och liksom jag har haft en period nu den senaste tiden, egentligen nästan sedan NHL 21 började, när jag känt att åh gud vad skönt det ska bli i april, maj, när NHL typ är slut, så att man får ett break, så man får en semester, och det är inte så bra när man känner så. Ja, och sen så vill jag bara lyfta upp en grej också. Vi ska ta det här innan vi går vidare, för jag tycker det är lite humoristiskt, och självklart så har det här påverkat lite grann, men inte alls varit en avgörande faktor, men det händer ibland, och jag vill dela med mig av det här. Och jag vill framför allt till er som är av den här personlighetstypen, och till den här personen som har skrivit det här, försöka ge lite konstruktiv feedback. Men vi tar det här. Ja, men då har vi här till exempel Filip Hammarström. Jag har mina misstankar om vem det här är. Jag tror att Estor också har sina misstankar om vem det här är. Vem det är egentligen, skitsamma. Men Filip Hammarström skriver: herregud, vilken tunt du är. Skaffa ett jobb. Sluta leka att du är någon YouTuber. Du får ett par hundra visningar per video som max. Pajas. Och, alltså, jag kommer läsa mitt svar på det här också. Vi kan diskutera lite om det bara. Men det, I don't give a shit. Alltså, egentligen. Vem är den här personen? Han har ju inte koll på någonting. Och jag vet inte vad han har uppnått. Och varför han känner att han har mandat att säga det här. Så det är egentligen inte det som är själva poängen. Jag fattar dock inte varför man tar och skriver det här. Och jag ska försöka, istället för att vara någon liten grinig barnunge, liksom försöka ge någon form av feedback och någon form av något konstruktivt till Filip eller andra personer. Men vi ska ta och läsa mitt svar här. Och vi har den första jag skriver här. Hej Filip! Vad häftigt att du tog dig tiden att skriva en så enormt givande och skarp kommentar. Du är mer än välkommen att lämna feedback på vad du tycker är dåligt eller vad du vill se annorlunda. Hur mycket tunt jag än är, så borde du, åh mäktiga Filip, ha någon form av självinsikt och koll på omvärlden. För det första, om du stör dig på mitt content, så föreslår jag att du tar bort aviseringar på mina videos. Det är inte speciellt svårt. Det tar inte mer än några sekunder. För det andra, vad gör du med ditt liv är upp till dig. Vad jag gör med mitt liv är upp till mig. Om du mot förmodan orkat läsa ända hit i ditt extremt präktiga liv, så undrar jag själv vad du lägger din tid på som är så mycket bättre. Att skriva den typen av kommentarer och kolla på videos du tycker är dåliga är ett ganska idiotiskt beteende. Om du hade haft någon som helst koll på hur YouTube-världen funkar, hade du troligtvis inte öppnat din käft. Men bara för en påminnelse om hur det såg ut för Mr. Beast de första åren, så kan du kolla på den här. Och den här videon är väldigt bra, för där får man se att han börjar ju som, alltså det ser ju sämre ut än mina videos. Det var ju riktigt, riktigt dåligt. Och han hade extremt lite följare de första 2-3 åren. Då hade han i min klass liksom. Jag tror nästan jag kom upp till 1000 prenumeranter före honom. Skitsamma.
Det handlar om consistency, säger man på engelska. Det handlar om att lägga ut content och fortsätta. Det är det enda sättet att växa på om du inte är en känd person. Så enkelt är det. Du får gärna skriva till mig på Instagram, fortsätter jag. Så kan vi ta ett samtal där du får berätta om hur du och allsmäktige Filip berättar hur jag ska leva mitt liv. Och sen så kommer jag på det lite senare här. Vi ska se om jag får fram den. Ny idé! Du får ett helt avsnitt tillägnat till dig där du får möjligheten att förklara dina fantastiskt smarta åsikter. Är du på? Filip har inte svarat på det här och det trodde jag inte att han skulle göra heller. Men min poäng är, jag har haft några, och ofta så är det yngre personer som sitter och skriver såna här grejer. Min poäng är, om du ser det här och du är en person som brukar tänka så här eller brukar skriva så här, det är bara dig själv du straffar. Det blir liksom ett dubbelmoral och ett patetiskt beteende att lägga sin tid på att skriva såna här kommentarer helt utan någon kontext, helt utan någon riktig vinning eller helt utan någon mening. Du ger varken ett tips på varför det är dåligt eller varför du tycker så är det och så vidare och så vidare. Och du lägger alltså din tid på att trycka ner på någon, eller försöka trycka ner någon som försöker göra någonting bra, medan du själv lägger din tid, som sagt, på någonting negativt, något du uppenbarligen inte tycker är bra, någonting som du stör dig på, istället för att göra någonting positivt med ditt liv. Kanske göra eget content i vissa fall, eller kanske lägga det på någonting som du tycker är kul, eller någonting du vill bli bättre på, någonting som gynnar dig. Och det blir bara så dumt att de här personerna inte inser det. Det kommer ta tid. Det kommer alltid finnas såna här personer. Och det handlar om miljö, uppväxt och hela den här biten också. Och till viss del skola kanske i vissa fall. Det beror på omständigheterna. Men om du nu har ett sånt här tankemönster, så vill jag verkligen ge dig att försök och tänk om. Om det är någonting som du stör dig på, ta bort det. Låt det inte påverka dig. Om du har det här behovet av att trycka ner på andra och försöka sätta dit dem, tänk till, vem är du egentligen arg på? Troligtvis så är det dig själv. Bara för att du inte uppnår dina drömmar. Och då föreslår jag att du lägger den tiden på att uppnå dina drömmar istället, så att du blir nöjd med dig själv. Så slipper du hålla på och kasta skit på andra. Nu är jag 30 år snart, så jag kan ta det här, och för mig är det skitsamma. Men det finns de där ute, ungdomar, yngre personer, som verkligen påverkas av det här. Och det här är bara ett idiotiskt beteende som inte kommer ta dig någon vart. Du kommer aldrig bli bättre av att göra det här. Du kommer bara straffa dig själv. Och jag hoppas verkligen att om du har det här beteendet, var ärlig mot dig själv och säg, jag har det här beteendet. Varför har jag det här beteendet? Vad kan jag göra annorlunda för att jag ska bli nöjdare med mig själv? Eller vad kan jag göra annorlunda för att lägga min tid på någonting positivt? Som sagt, det blev en annorlunda video mot vad jag hade tänkt. Men jag hoppas att du får något värde av det. Eller jag hoppas att du uppskattade den här videon ändå. Framöver så kan inte förvänta er speciellt mycket av mig eller de närmaste veckorna, för jag kommer försöka hitta en större mening med mitt liv, eller hur man nu ska säga. Jag hittar balansen igen i träning, mat och liksom glädjen till att spela NHL. Så det kommer komma videos högst troligtvis, men däremot så kan jag inte lova att jag streamar lika mycket. Jag kommer säkert streama lite, men det blir absolut inga Hurt Champs, utan det blir Rivals eller något annat smått och gott. Vi har mycket roligt att se fram emot. Det börjar med ESL snart. Det är sexor som jag kommer spela. Jag spelar just nu med Illumination, så ni kan ju följa deras kanal på Twitch om ni vill se mig spela i den här SF-kuppen bland annat. Och vi kommer komma starkare ur det här. Men återigen, jag vill tacka så jättemycket för att du kollar på den här videon. Ni är guld värda, och det finns extremt många där ute som är så härliga, som betyder så otroligt mycket för mig och som visar sitt stöd. Och jag är otroligt tacksam för er.
tack så jättemycket. Det är ni som ger mig motivationen till att fortsätta. Det är ni som hjälper mig att bli bättre. Och det är otroligt tacksamt att ha sådana personer som kommenterar, som engagerar sig, som hjälper till, som vill mig väl och vill NHL-communityt väl. Och ni ska ha en guldeloge. Och förhoppningsvis så kommer det komma videos i framtiden där jag lyfter upp även er. För det är egentligen ni som förtjänar uppmärksamheten. Uppmärksamheten. Så är det. Ja, skitsamma. Det blir konstigt ibland. Och alla felar. Eller hur? Men med det så säger jag tack så mycket för idag. Tack så mycket för att du kollade på videon. Kom ihåg, gilla videon om du uppskattar det. Kommentera gärna något om du har någonting du vill säga. Och framförallt, kom ihåg att prenumerera på kanalen om du inte gör det. Fram tills nästa gång vi hörs så får du ha det riktigt gött. Hej!